Den här färgen också. Ta med båda färgerna, för det kan hända att det kommer se väldigt, väldigt bra ut på bild. Så att... Är det schysst? Nej, det tycker inte jag. Det blir inget där. På stranden. Ja. Jag kan inte se ut så här. Vad tycker du? Jag kan inte se ut så här. Så du kan köra på flygplatsen? Nej. Två stora äckor och sen fyra. Det där, nej. Det känns inte att vara praktikant på er. Sånt här kanske. Cock is dying. Nej, den är inte schysst, Cocky. Du ser tjock ut i två t-shirtar. Nej. Nej. Try bara. Nej. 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 Nej, aldrig. Nej. Gore-Tex hockey. Jag ska man mansjacka? Det är ingen mansjacka. Du har ingen batteri. Jag går hem, jag går hem. Är det här för vårigt? Kanske den. Jag ska försöka få Cocky att ha den. Balin! Balin! Den. Postironiskt där. Jag har aldrig förstått mig på postironiskt.